Fittlesgfjörði, Þeirra manna, Rauðragnasjöð, Rauðundreyra svart verða sólskinn. En sumar eftir veður öll málin. Förtvivlan, rädsla och till sist ond, bråd, död. Och Frivill är ett live om krigets sanna ansikte och rädslan för döden. Norden har drabbats av missväxt, svält råder. Med hungriga magar sätts hoppet till plundringståg. Kristna normander och nyfrälsta nordbor drar ut att möta vikingarna med stål i hand och Gud på sin sida. När korsfararnas fötter beträder skandinavisk mark är kriget ett faktum. Ed, tro, släktskap, död. Och Frivill är ett live med skräckinslag som bygger på att spela för att förlora. Räkna med att du kan dö, men för det dör inte ditt spel. Boka in oktober. På vår hemsida kan du intresseanmäla dig redan nu. Vi som arrangerar heter Jill, Ellie, Sebastian och Elin. Efter presentationerna finns vi här utanför för att svara på frågor. Välkommen till kriget. Välkommen till det som finns bortom. Välkommen till Ofrider.